Ja, här står jag med ju landsbygdsminister Eskil Erlandsson. Och Matlandet Sverige har ju blivit ett, håller på att bli ett begrepp. Vad står Matlandet Sverige för, Eskil Erlandsson? Det står för att vi ska skapa jobb, tillväxt och ta vara på de möjligheter som vi har i precis alla delar av vårt land. Skapa som sagt jobb, tillväxt runt maten och de upplevelser som man kan få runt maten i smått och stort, vilket jag vill betona särskilt. Och det gäller alltså för havsbandet likväl som för inlandet, norr såväl som söder, och den som är liten bonde eller lite större bonde likväl som den som är en liten förädlare eller lite större förädlare. Alla kan vara med, alla kan bidra för att skapa jobb, tillväxt runt maten. Du har åkt runt i landet, har jag förstått. Och någon säger alltså att Eskil Erlandsson äter sig genom Sverige. Men vad är det för bild du får när du gör dina resor? Min bild är att efter 3 år nu så är det rejält många verksamheter som har utvidgats. Skaffat sig ytterligare ett ben att stå på. De kan exemplifieras med att man på bondgården har gårdsförsäljning eller bor på lantgård också vid sidan om den vanliga djurhållningen eller växtodlingen, vilket man nu har på gården, till att nya verksamheter har flyttat ut ifrån källaren eller garaget till att bli så att säga en riktigt, riktig verksamhet på riktigt. Och därmed bidraget med kanske ytterligare ett halvt jobb eller ett jobb i byn. Andra lite större företag kanske har innoverat, kommit på någon idé som har gjort att man har ytterligare en avdelning, vilket har gett 7 personer ytterligare anställning i verksamheten. Nu håller det faktiskt på att, jag använder ordet, explodera. Vilken respons möter du när du är ute? Både kanske från producenter men konsumenter och handel. Vilken är den spontana kommentaren? Ja, den är. Och det är väl lite så om vi tänker efter, både du och jag och alla andra, att när man har pratat om vädret så brukar man ju faktiskt prata om maten. Det gör man när man kommer hem. Det gör man när man är hos någon bekant eller släkting på ett äldreboende. Och det gör man när den yngre generationen kommer hem från skolan. Fick du någon mat idag i skolan? Var det gott och vad fick du och så vidare? Alla pratar ju mat mer eller mindre och alla tycker om att prata mat. Och det är ju också noterat snart sagt varje tv-kanal och publikation har ju någon typ av matprogram, matbilaga. För att ta vara på de produkter som finns efter säsong till exempel. Eller tillaga mat efter någon princip som fanns en gång i en region i en del av Sverige. Så att man bevarar den kultur och tradition som finns och så vidare och så vidare. Det är ett enormt intresse runt det här. När vi då är ändå inne på mat. Vad har Eskil Erlandsson själv för favoriten när vi nu är inne på matvägen? Ja du, jag gillar ju mycket mat som synes för det första. För det andra så har jag ju en viss förtjusning till, om vi tar mackan, en leverpastejbit och lite gurka på den. Och ska det vara lagad mat så det är klart att är man smålänning måste man ju ha ett isterband. Lite stuvad potatis och så vill jag ju bara ha lingon till precis allting. Det är lingon till frukost, middag, kväll då eller? Ja, kanske inte varje dag men rejält ofta. Så använder jag lingon för det jag uppväxt med och tycker är väldigt, väldigt gott. Och dessutom något som naturen giver oss mer eller mindre till skänks. Det fordras lite arbete men det blir gott, riktigt gott. Om vi går tillbaka till Matlandet, har ministern några mål för vad det här ska nå så småningom? Ja, vi har mål i de fokusområden som vi har. Vi har mål kring att vi ytterligare ska öka vår export till exempel så att den blir minst lika stor som vad den import är som vi har utav mat och livsmedel till vårt land. Det är ju goda förutsättningar att öka produktionen i landet, tycker jag vi ska göra. Och dessutom som mål att fler jobb ska tillskapas. Och nu efter att restaurangmomsen är beslutad att halveras så säger jag att vi kommer till att få 20 000 nya jobb 2020 runt den här visionen. Och det är i alla delar av Sverige och inte minst i småortssverige och på den svenska landsbygden. Ibland hörs ju röster från primärproduktionen att den minskar. Vad har du för kommentarer till det och vad ska göras? Det är 3 saker som måste göras. Lönsamheten måste upp. Konkurrenskraften måste stärkas gentemot de
konkurrenter eller kollegor, välj vilket ord man vill, som finns runt omkring gentemot finnar, danska, polacker, tyskar och så vidare. Och vi måste fortsätta att regelförenkla, för vi är ju mästare i vårt land på att finna på nya regler och bestämmelser, och vi håller på att bryta ner dem så gott vi bara kan, och nu ska vi ge oss på EU också så att de också hjälper oss att bryta ner de regler som vi har runt mat, matproduktion, bondeföretagandet. Lönsamheten kan vi hjälpa till en del med, har i senaste budgeten ett par åtgärder som förstärker lönsamheten. Men marknaden är ju den viktiga i sammanhanget. Det är klart att konsumenten måste vara beredd att betala för en högkvalitativ produkt som produceras på ett bra sätt och som innehåller många mervärden. I den offentliga maten, många av våra portioner äts ju idag i kommuner och ja, inom den offentliga verksamheten, och där är ju många kommunpolitiker som är beklagar att de inte kan ställa krav. Vilka krav kan man ställa, anser du? Det finns en skrift som för övrigt finns på en webbplats också, som Miljöstyrningsrådet har gett ut, där man ger tips kring krav som man kan ställa om man vill ha ett mervärde runt den mat som serveras i den offentliga sektorn, alltså på skolor, dagis, äldreboenden och liknande. Men därtill så tycker jag faktiskt att man ska dela på de upphandlingar man gör, delar på så sätt att man inte kanske köper alla produkter i en och samma upphandling. För det är ju få producenter som har både ägg och potatis, kött och fläsk och dessutom exotiska grönsaker och frukter. Delar man på upphandlingen så blir det ju något lättare för fler att vara med vid upphandlingarna och större chans att mer blir så att säga närproducerat. Finns det också med i programmet Matlandet? Den offentliga sektorn har ett eget fokusområde, och det har det ju av skälet att det är 3 miljoner, och det är riktigt många, det är 3 miljoner måltider som tillagas varje dag i de offentliga köken, alltså i skolkök, kök vid äldreboenden och liknande. Och jag tycker det är hur viktigt som helst att barnen får riktig mat i skolan så att man orkar lära sig att äta riktigt, men också orkar att lära sig under eftermiddagen också. Är det en fråga som du har tagit upp med utbildningsministern? Lita på det, ja. Och hur blev svaret? Svaret blev att vi nu har inskrivet i den nya skollagen att den mat som serveras vid en skola ska vara näringsriktig. Att den ska vara god är ju emellertid något svårare att lagstifta omkring. Så det har vi undvikit att göra. Men min rekommendation är ju att laga riktig mat, så att ungarna, barnen, äter upp och lär sig att äta så att säga för livet. Det är viktigt att lära sig att äta för livet, tycker jag. Men också att man äter på sätt så att man orkar att lära sig något under eftermiddagen också. Är vi då inne på regeringen? Är det fler ministrar som engageras i Matlandet? Ja, nu är det ju hela regeringen. Nu är det regeringspolitik. Matlandet Sverige är inte Eskil Erlandssons projekt ensam längre. Utan statsministern har haft med detta i regeringsförklaringen. Hela regeringen ska syssla med de delar som vi har i Matlandet Sverige. Det handlar om handelsministern som självklart ska hjälpa till att sälja svensk mat. Helst förädlad sådan, för det ligger mest arbete i den, till länder, områden, människor runt omkring oss. Till skolministern och utbildningsministern som självklart är intresserad av att barnen får bra mat i skolan. Äldreministern är med på ett hörn kring de boenden som finns för äldre, handikappade, omsorgsberoende och så vidare. Så hela regeringen är engagerad i det här, mer eller mindre. Och med det så tackar vi landsbygdsminister Eskil Erlandsson och önskar att vi får en fortsatt god måltid framöver här. Ja, men det ska vi väl hoppas för oss alla, och dessutom att vi får ett fint höstväder. Tack så då. Tack.